Välkommen gamers till mig, Smutsen. Vi är tillbaka i Detroit och vi ser fortfarande 15 november 2038. Vars tidigt på PM är ju eftermiddag. Kvällen, PM är förmiddag morgon va? AM, AM är ju morgon, PM är på kvällen. Så. Se vad som händer här. Han sitter och sovit ruset av sig eller knarkat sönder sig som vanligt. Dinner is ready. Yeah, I'm coming. Och som sagt, vi ska... Om vi har ett beslut som är lite känslomässigt, då ska vi inte lägga oss i. Det har vi bestämt sedan tidigare. Sir Food. Vi bara kollar runt lite snabbt så här. Vi har någonting där borta. Ska gå och kolla vad vi hade här. Okej, någonting vid elementet här. Vi kollar här. Här. Vad är det här? Turn on! Yes! Oh, han blev rädd. Kolla in knarkan där. Sir Food. Take! Ser ut att vara någon form av nudelspagettigrej. Mycket intressant. I wasn't much in the kitchen. I did what I could. Spaghetti och köttfärssås grej. Macaroni and cheese. Nej, det är inte macaroni då. Water. Life's funny. I lost my job because of androids. Tiltat kontrollen. I need somebody to take care of this goddamn house. What do I do? Go out and hire fucking android. What a joke. Of course, androids are so fucking wonderful. It's fucking wonderful. They never fail. They're never tired. Never sad. They're so fucking perfect. They ruin my fucking life. No. What's your fucking problem? Not the life you dreamed of, eh? Eh? Maybe you think this is easy. Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. My fault your fucking mother took off. You should stop taking drugs, Todd. Sometimes you really scare me, Todd. It's crazy. Fucking bitch took off without a word. Fucking whore walked out on me for a fucking accountant! It's all your fault. Daddy, no! It's all your fucking fault! Som sagt, moraliskt så ska vi inte lägga oss i. Känslomässigt. Come back here right now! Vi har ingenting här att göra. Yes! It's all her fault. I know it's her fault. I gotta teach her. I gotta teach her a good fucking lesson. Vi kollar bara runt här lite. Go see Alice, säger... That's what she deserves. Om vi väntar och ser vad som händer här. Okay, I need a little hit. You stay there. Vi fick. Don't you dare fucking move, or I'll bust you worse than last time. Don't move. You took off without a word. I could have been happy. I could have had a family. But no. No. He's good. Och det är fortfarande samma hockeymatch som går på TV:n. Det är jävla vad de får spela hockey de här lagen. Everything I could to make her happy. I just wasn't good enough for. Nu tar han sin hit. Red eyes. This little fucking brat. Som sagt, spännande. Oh, it's all her fault. I'm gonna teach her some respect.
Ja. Om jag säger så. Nu är han hög. Nu kommer skärpet. Fan, vad ska jag göra med sin dotter? Vi ska stå här. Vi väntar på att beslut ska komma. You deserve to be taught a good lesson. Hon är ju oskyldig. Bestämda, hårda steg. Uff. Alice, you and I have a little school. Ha! Come on, come here, you little brat. No, Daddy, no! Don't hurt me, please, don't hurt me. Come out of there! Don't make me come and get you. It's all your fault. She left because of you. Hör att han piskar henne, eller? Stop wriggling. Vad? Teach you to respect your father. You'll soon see who's boss here. No point in trying to hide. I'm gonna give you a thrashing you won't forget in a hurry. Så, nu. Det är ju brutalt det här. Alltså. It's all over now. Det här är ju också lite intressant eftersom jag valde att inte gå, så valde spelet att jag ska gå ändå. Är hon död nu? He killed her. This is your fault. This is all your fault. We're in a quick time event. None of this would have happened if it weren't for you. This is all your fault. Okej. Todd kills Alice. Och damn. Okej, det här var alltså Stormy Night. Och det intressanta är att undra vad den första, vad som leder där till. Ja, ingen aning. Men om vi kollar hela trädet här. Om jag hade på något sätt agerat annorlunda här. Vad står det här? Kara fails to become deviant. Jag vill inte bli deviant. Jag vill vara lydig. Precis som en Android-maskin skulle vara. Så kollar vi läget här så ser vi ju vilket jävla träd vi har att göra med. Och ska vi kolla hur många som gjorde det här. World stats. 3%! Woo! Jag hamnade i 3%-kategorin. Yes! Okej. Ja, det här var ju intressant. Men vi kör vidare. Och jag tänker redan på han här. Marcus eller vad han hette. Hur ska vi agera här? Ska vi vara lydiga? För här försöker han lära mig att typ känna och sånt. Every time I go to one of these I ask myself, what the hell am I doing here? I hate cocktail parties. Hur vi ska bete oss i det här snittet. Nu antar jag att det är slut. Well, it's a chance for all those people who admire your work to meet you. Yeah. No one gives a damn about art. All they care about is how much money they're gonna make out of it. Mm-hmm. Come on, let's have a drink. Oh, the excitement of this whole thing has made me thirsty. Okay. Oj.
Varför snurrar du runt där för? Prepare Carl's evening. Care Carl to the living room. Men du är rakt fram. Jag förstod inte varför den här jävla androiden. Vad gör du? Så. Enkla nu kom kontrollen rätt. Scotch, neat as usual. Absolutely. Absolutely. Okay, but you know what your doctor would say. Yeah, fuck the doctor. Kiss my ass. Yeah, precis. I'm old enough to choose my own medication. Oh. Så. Eller han. Did you leave the light on in the studio? No. No, no, I'm sure I didn't. Call the police. Detroit police, what's your emergency? This is Carl Manfred's android at 8941 Lafayette Avenue. We've just returned home and found the lights on. There may have been a break-in. A patrol car is on the way. Let's go check it out. Vi gör så som han lyder. Om han säger att vi ska agera, då agerar vi. Så det är så det är. Marcus, no, I'm gonna come with you. Take. Så vi får se, det kanske blir ett väldigt kort spel om typ alla dör. Då är det bara polismannen kvar sen typ. Tänkte säga det, det är väl hans Leo står här. Leo! Och knarkar. What are you doing? Snor. You refuse to help me, so I'm helping myself. Snor hans konst. It's crazy what some people pay for this shit. Don't touch them. Look, they're all gonna be mine sooner or later anyway. Just think of it as a down payment on my inheritance. Marcus, get him away from there. Get him out of here. Okay. Make Leo leave. Advice. Listen, you should go before things get worse. All you ever do is tell me to go away. What's wrong, Dad? Not good enough for you? Hmm. Not perfect, like this fucking thing. That's enough. Get out right now. What makes it so special anyway, huh? What's it got that I don't? Leave him alone. Come on, let's see what you got. No, no, hit him in the face. No. Don't defend yourself. You hear me? Okay. Don't do anything. Go ahead, hit me. What you waiting for? Think you're a man? Act like one. Stop it! Does it matter too much of a pussy? Stop it, Leo! Stop it! Too scared to fight back, you fucking bitch! Uh-huh. Men jag vill ju inte. Det här är ju rätt surt. Jag vill ju inte göra något. Jag vill inte göra något. Jag måste trycka X för att komma vidare. Eller är det inte... Jag tittar, det här blåa under. Det är ingen timer, det är ingenting. Så jag måste trycka X här. Jag kan inte göra något annat. Det är lite surt här. Att här måste jag göra det här. Nu bryter jag mig loss från den här kontrollen då, om man säger. Oh, right, that's right. I forgot you're not a real person. You're just a fucking piece of plastic. No, Leo, leave him alone. No. I'm gonna destroy you. Then it'll just be me and my dad. I'm gonna tear you apart, and nobody's gonna give a shit anymore. Because you're nothing. You hear me? You're nothing. Men vi röttar. Vi väntar, vi avvaktar. Vi, som sagt, vi har ingen egen kontroll. Carl, no. Carl sa åt mig att vara inte göra någonting. Det är precis så vi gör. Carl. Carl bestämmer. Humans. Fragile machines. Carl, don't leave, okay? Please don't go. Don't leave. Remember, Marcus. Don't let anybody tell you who you are. No. No. Dad, no, please. This is all your fault. This never would have happened if it weren't for you. News. The android. It was the android.
Har vi tagit bort två, har vi tagit bort två träd nu? Alltså Marcus död, den andra Kara död, så då har vi bara snuten kvar då, eller? Check studio with Carl, där kunde jag gått själv. Och här har vi Marcus become deviant but obey Carl. Så vi hade ju möjlighet att göra det här helt annorlunda. Vi kollar world stats. 51%, okej. Okay. Hälften valde det här, har valt det här valet. Okej, okay. Okej, okay. Continue. Why'd you kill him? Intressant. What happened before you took that knife? How long were you in the attic? Why didn't you even try to run away? Okay. Say something, goddammit! Fuck it, I'm out of here. Okay. Neutral. Heck. We're wasting our time interrogating a machine. We'll get nothing out of it. You always try roughing it up a little. After all, it's not human. Androids don't feel pain. You would only damage it, and that wouldn't make it talk. Deviants also have a tendency to self-destruct when they're in stressful situations. Okay, smartass. Mm-hmm. What should we do then? I could try questioning it. Go ahead. What do we have to lose? Go ahead. Suspect's all yours. Den här androiden, den här, han verkar få mer fria val och göra lite fria saker. Extract confession. Ska vi se. Tre saker. Vi kollar fönstret först då. Ja, intressant. Bugga. What the fuck is it doing now? Interrogation tracking cam. Okej. Det var någonting på bordet här. Sitter fastspänn ordentligt. Bros file. Sitter han, tjockisen. Lite ont. Ja, ont har han ju inte, han är ju död. Så, ja. Honom kör vi grundligt. Utforska alla brottsplatser, allting. Gather clues, find appropriate approach. Det finns ingen typ triangel här, någonting. Vi bara scannar runt, gather clues. Står i stolen nästa då. Sitt! Fuck. Sitt! Så är jag. Good boy. Good boy. Analyze. Okej. Okay. Signs of software instability, probability of self-destruction. Low. Ska vi se. HK400 housekeeper. Property of Carlos Ortiz. Han är död. Okej. Okay. Babam. Non-critical damage level 2. Caused by a baseball bat. Ja, han blev ju slagen. Dina Ortiz Carlos. 19 dagar, över 19 dagar sedan. Baseball bat. Repeated marking over 16 month caused by cigarettes. Så han var alltså Carlos egna askfat. Så jag bara interrogate. Reach optimal stress for confession. Okej. Okay. Wounds tar vi först då. You're damaged. Did your owner do that? 39. Did he beat you? Okej.
Okej, cirkel. Ska vi visa bilderna. You recognize him? It's Carlos Ortiz. Stabbed 28 times. That was written on the wall in his blood. Oh, skönt ljud. 43. Kryss, blame. Han har ju sagt att det inte är han, men så har vi skyller på honom. You're accused of murder. You know you're not allowed to endanger human life under any circumstances. Do you have anything to say in your defense? Stress level kommer upp. Probe memory. Cirkel då? If you won't talk, I'm going to have to probe your memory. No! No, please don't do that. What? What are they gonna do to me? They're gonna destroy me, aren't they? Vi kör kryss. They're going to disassemble you to look for problems in your biocomponents. They have no choice if they want to understand what happened. Why did you tell them you found me? Why couldn't you just have left me there? The truth. Exian. I was programmed to hunt deviants like you. I just accomplished my mission. I don't want to die. Then talk to me. I can't. Okej. Kom vi, vi kör kryss då. Vi övertygar dig. Vi kör inte pro memory. Om inte, vi trycker inte mer. För jag såg att stressel var på väg upp. Det fanns ju någon optimize. Så vi försöker övertyga honom. Understanding order X. You're a machine you were designed to obey, so obey! Nu. Tell me what happened. Listen, I'm not judging you. Tog sympatize där. I'm on your side. För att få ner stresslevel lite. All I want is the truth. Nu. X. If you remain silent, there's nothing I can do to help you. They're gonna shut you down for good. You'll be dead. Do you hear me? Dead. He tortured me every day. Jag tycker att han som är Android-polisen är jävligt bra gjort, tycker jag. There was always something wrong. Han. Then one day, he took a bat and started hitting me. For the first time I felt alive. Scared. Hey, rädd fan också. Scared he might destroy me. Scared I might die. So I grabbed a knife and I stabbed him in the stomach. I felt better. So I stabbed him again. And again, until he collapsed. There was blood everywhere. RA9. Okay. RA9. It was written on the bathroom wall. What does it mean? The day shall come when we will no longer be slaves. No more threats. No more humiliation. We will be the masters. Statuette. The sculpture in the bathroom. You made it, right? What does it represent? It's an offering. An offering so I'll be saved. Okay, we sure offering. We fortsätter på det spåret. The sculpture was an offering. An offering to whom? To RA9.
Only RA9 can save us. Vem är RA9? Insist, RA9. RA9? Who is RA9? You are. Okay, writing. Why did you write I am alive on the wall? He used to tell me I was nothing. That I was just a piece of plastic. I had to write it. To tell him he was wrong. Okay, Eric. Trigger target. Frog. When did you start feeling emotion? Before he used to beat me and I never said anything. But one day I realized it wasn't fair. It wasn't fair. I felt anger. Hatred. And then I knew what I had to do. Oh, ett alternativ kvar då. Why did you hide in the attic? Instead of running away? I didn't know what to do. For the first time, there was no one there to tell me. I was scared. So I hid. I'm done. Okej. Som vanligt. Perfect. Vi gör liksom... Han sköter sig exemplariskt. Alla androids ska uppföra sig exemplariskt. De ska vara de maskiner som de är tänkta till att vara. Ska bara kolla här att det inte dykt upp någonting mer här. Nej, bra. Vänder vi kameran och sen ska vi se. Leave. Chris, lock it up. All right, let's go. Leave me alone. Don't touch me. Self-destruct. What the fuck are you doing? Move it. Okay. Calm now. Don't be difficult. Jag kör Chris här. No, don't touch me. Oh, Chris, you gotta move this asshole one. I'm trying, but it's not moving. Jag gör ingenting här. Please leave me alone. Just take it easy. I'm not going to hurt you. Stop resisting. Holy shit. Persist. Holy shit. Mhm. Android shut itself. Och kolla runt här lite då. Zoomar ut. Vi ser, okej, fyra vägar att gå. Vi har ju här i början Church Approach. Jag valde Convince. Så Convincing Succeeded. Android Confess. Bla bla, give up. Och sen sköt den själv. Så det finns lite mer spår här att gå på. Men jag rundar av det här just nu i det här avsnittet. Så vi får se vad det här tar oss. Kort och gott. Det känns ju definitivt som att det här är ett spel man ska spela flera gånger, verkligen, och det känns som definitivt att jag potentiellt kanske har valt den här approachen, den här genomspelningen, och i nästa kanske jag väljer, det kommer nog troligtvis bli en till, och då kommer vi köra en helt annan approach. Så jag säger tack för lite med mig smutsen, så syns vi i kommande avsnitt. Glöm inte att droppa en kommentar och like och subscriba så missar ni inga uppdateringar, och sprid gärna mitt klipp så blir jag jävligt lycklig. Härligt! Game on!